Robotech. Novio presenterer Robotech, en helt ny serie på video. Och sammen med Matchbox, ett helt otroligt Robotech Super Action leketøysprogram. Massevis av underhållning och spänning för alla. Robotech Rescue Team. Det största, flotteste och mest underhållande actionleketøy du någonsin har sett. Direkt från tidens mest populära videofilmserie, Robotech. Robotech. En helt ny och otrolig världen av helter och heltinner. Fantastiskt spännande och fartsfyllt rumkriger, raketangrepp och programmerade robotar. Vär med Rick, Lynn, Roy och Lisa mot det ukänte. Vär med i kampen för att rädda jorden. Slå dig samman med Robotech. Robotech-seriens otroliga popularitet skyldes att den handlar om allmänliga människor, slik som barn känner dem. De upplever en spännande Robotech-världen som den är. Robotechs huvudpersoner är framtidens helter och heltinnor för nåtidens barn. Allt som händer i Robotech-serien är överfört till ett fantastiskt leketøysprogram som barn av idag kan identifiera sig med. Du som tror att nytt leketøy fort blir kedlig skifter mening efter att du har sett det hos din videohandler. Robotech-personen är full av liv, detaljer och action. Du kan själv vara med där det sker, enten som skurk eller superhelt. Robotech från Matchbox. Start nu med att samla ditt Robotech Rescue Team. Gled dig till många timers spännande underhållning med Robotech video och leketøy. Du är själv med hela tiden. Du är samman med Rick, Lynn, Roy och Lisa på alla de farliga uppdragen. Spör din videohandler om nästa episode av Robotech. Spör din videohandler om Robotechs spännande leketøy från Matchbox. Robotech Rescue Team. Det största, flotteste och mest underhållande actionleketøy du någonsin har sett. Från Novio som kan mer än video. Robotech.